Nu var det ett tag sedan vi gjorde en video om Canva och det har hänt så mycket i Canva så att det kommer komma en kavalkad av videos på det här temat. Speciellt när det gäller att göra video. Så idag ska vi återbesöka idén om att göra en animerad video eller en så kallad explainer-video i Canva. Och låt oss den här gången utgå från att vi kan ladda upp en ljudfil. Och det i sig är fantastiskt. Är ni redo? Då kör vi. Då är vi här i Canva. Vi har valt en videomall för liggande video, full HD. Och det vi kommer se här nu är att vi har en timeline här nere. Och vi kan också spela upp. Men om vi går hit till ljud så har vi fortfarande våra musikval. Och nu den här gången så har jag ju premium så nu kan jag välja vad jag vill. Förut hade jag lite sämre val. Men om vi går till uppladdningar så har vi audio här. Vi tar återvinn-mobilen som jag använde när jag gjorde en tonlig-film. Så kan vi bara snabbt se att då kan jag lägga till den. Den hamnar här nere. Varför ska du återvinna din mobil? Om du låter din gamla... Sen kan jag då dra för att få mina rutor att matcha den ljudsekvensen som jag är ute efter. Så på det här viset så kan jag tajma mitt ljud till mina bilder. Och då kan vi gå loss med våra vanliga saker. Så vi kanske börjar med text. Det här för att vi vill ha en rubrik, eller hur? Så. Varför ska du återvinna din mobil? Så, jag kanske vill ha det ännu större. Så kanske jag vill ha en annan färg. Så, varför ska du återvinna din mobil? Sen så vill vi kanske ha lite mobiler. Söker vi här efter phone. Och då har vi massa alternativ här. Och nu har jag ju ett betalkonto. Men ni kan se här, den här lilla grejen visar att det är Pro. Så jag kommer försöka undvika att använda dem. Så att ni vet vad som går att göra med gratisversionen. Så jag skulle kunna använda foton, eller hur? Eller så skulle jag kunna använda olika element. Förra gången vi gjorde en video så använde jag ju ganska många såna här färdiga små filurer. Och det tror jag att jag tänker göra den här gången också. Här. Och sen om jag vill då så kan jag lägga på en animering. Och förut så kunde man bara animera hela sidan. Som ni ser här. Men nu kan man även animera bara ett element. Så till exempel bara texten eller bara bilden. Och det är ju en game changer. Så. Sen vissa av de här är ju Pro, så nu har jag mycket fler alternativ än vad ni kanske har. Men jag vill säga att jag väljer den här. Jag har för mig att den här är gratis. Sen kan man välja både och, alltså både in och ut, eller bara vid ingång eller bara vid utgång. Och det här gillar jag, så vi kommer välja bara vid ingång. Och sen kan man välja, det finns hastighet, figur och riktning, och det är Pro-funktioner, så de kommer ni inte åt utan att betala. Men om vi då bara spelar upp här. Varför ska du återvinna din mobil? Så kan vi göra samma sak på en sida till. Vi kan välja kanske samma grön. Jag kanske vill ha honom igen. Så bara sådär. Ska vi se vad det är jag säger här. Om du låter din gamla mobiltelefon ligga oanvänd i lådan eller slänger den på fel... Så kan jag dra min ljudfil här så att den matchar ihop. Så hade vi mobil och låda, så då kanske jag vill ha... Jag välja en stil vi gillar bara. Den där tyckte jag kändes trevlig. Inte riktigt matchande med den här gubben. Det här är ju det största problemet, att du vill ha någonting som kommer liksom se snyggt ut med din figur eller filur som du har.
Och då, om vi lyssnar här igen. Om du låter din gamla mobiltelefon ligga oanvänd i lådan. Om vi säger nu att jag skulle vilja ha någonting mer som kom in här mitt i. Då hade jag ju förut inte kunnat göra det, eller hur? Så då hade jag behövt skapa en ny bild och så vidare. Men nu har jag faktiskt möjligheten att gå in här och dela. Och det gör att om jag nu vill ha in någonting ytterligare här så kan jag få det. Så då kan jag välja en ny mobil. Det ser ut som en gammal mobil så vi kanske kan ta den då. Nej, den rör på sig för mycket. Den tar vi. Den ser. Så, och sen kanske vi vill ha en pil. Animerad pil för att få till lite skojigheter. Så, vi spelar upp igen. Varför ska du återvinna din mobil? Om du låter din gamla mobiltelefon ligga oanvänd i lådan eller slänger den på fel sätt så riskerar gifter och Om vi antar, och sen så kanske jag vill att det ska komma in tidigare. Kan jag göra de här olika långa eller korta. Så kanske jag vill klippa igen här för att få. Så kanske jag vill ha. Där kanske. Och då kanske jag vill animera den. Så jag vill att den ska. Och sen ser ni här, hade jag haft Pro nu hade jag kunnat byta håll och grejer på det här. Men det kan jag inte om jag inte har Pro. Och så här kan vi nu hålla på när vi gör våra animerade filmer. Varför ska du återvinna din mobil? Om du låter din gamla mobiltelefon ligga oanvänd i lådan eller slänger den på fel sätt. Så vi kan hålla på så här, vi kan lägga till den här vägen eller så kan vi liksom klippa precis här på kanten så att vi bara får en pytteliten till så att vi kan göra vad vi nu vill med det. Men på det här viset så kan vi nu äntligen kontrollera när det kommer in element och inte. Jag ska säga att det jag önskar, du såg förut att man kunde välja om det skulle vara in och ut på animeringen. Det kan man inte göra längre. Och det kan man inte göra på de här och det irriterar mig för det betyder att den här kommer animera ut så fort den här sidan är klar. Så om jag bara skulle vilja ha den liggande där för alltid nu, tyst och snäll, så kan jag inte få det utan den kommer fortsätta. Den kommer animera ut när jag har klippt här. Så det finns lite att jobba på fortfarande för att det här ska vara liksom ett fullgott animeringsverktyg. Men det gör så mycket mera nu när du kan animera på det här viset. Du kan fortfarande lägga på musik också. Sen så kan du gå till den här musiken och så kan du gå till ljudeffekter och till justera. Så att du kan välja att den ska tona in och tona ut till exempel. Nu ska vi se. Varför ska du återvinna din mobil? Om du låter din. Och nu är ju den här ukulelen på tok för hög. Och då kan du gå till volym här. Och dra ner den. Varför ska du återvinna din mobil? Om du låter din gamla mobiltelefon ligga oanvänd i lådan eller slänger den på fel sätt så riskerar gifter och tungmetaller att läcka ut din. Ja. Så funkar det. Så det här är liksom de nya funktionerna i animeringsverktyget. Så vi har fortfarande alla saker vi hade om du går tillbaka till den gamla filmen. Men nu har vi då lite mer möjligheter. Vi skulle också om vi vill kunna koppla ihop det med Bitmoji eller figurbyggare eller lägga in QR-koder. Vi kan använda Giphy, vilket jag tycker är jättekul. Så att
skulle kunna använda populära GIFs i våra videos. De kommer ju ha ganska dålig kvalitet, det får man ju vara beredd på. Så man kan kanske inte stoppa dem i en högkvalitativ film särskilt stort. Men man kan... ville ha, det var någonting med tungmetaller, eller hur? Så nu är det här jag tar i, men... Ja, så vi skulle kunna... och tungmetaller att läcka ut i miljön. Din mobiltelefon sorteras som elavfall. Ja, ni ser. Så att GIFs tycker jag är kul. Det finns också GIFs utan bakgrund som man kan använda. Och det kan ju också se väldigt kul ut. Sådär. Sen har du också tillgång till IconDuck, Pexels, Pixabay, Pixton och massa olika grejer. Och även kan du lägga in YouTube-videos direkt i dina videos. Och det finns också olika sätt att importera medier, så du kan koppla ihop det här till din Instagram eller till din Dropbox eller Google Drive eller vad du nu kan tänkas använda för någonting för att komma åt filer du har någon annanstans. Så med de här små på sätt och vis uppdateringarna och förändringarna, den här timelinen som man kan klippa i, möjligheten att ladda upp sina egna ljudfiler och därmed voiceovers, gör att Canva bara är ett mycket bättre videoanimeringsverktyg. Och att vi kan styra faktumet om animerad text ska komma in eller ut är också ett jättehjälpsamt verktyg tycker jag. Jag önskar att det var samma på deras andra animeringar, att jag kunde välja att animera in dem men inte ut dem, eller ut dem men inte in dem. Men man kan inte få allt. Och allt det här jag gjort idag ska du kunna göra i gratisversionen av Canva. Så att det är väldigt svårt att påstå att man inte har ett verktyg för att göra lite animerad video. Det kräver är lite tålamod och lite pillande. Men jag tror att du kan göra det. Har du gjort en video i Canva med de här nya funktionerna? Du kan väl lägga en länk till det, om det finns en, i kommentarerna så vi kan gå in och titta på de här videorna som du har gjort. Och om du har några frågor kring det här, om du vill att jag ska göra en mer djupgående tutorial där jag slår ihop det jag gick igenom då i den förra filmen med den här uppdateringsfilmen, så får du jättegärna skriva det i kommentarerna eller i ett meddelande. Var det här användbart, nyttigt, kul och intressant? Ja, men då tycker jag du ska ge mig en sån där tumme så att både jag och YouTube-algoritmen vet att jag gör bra grejer. Och så hoppas jag att vi ses snart igen. Adjö, adjö.